Hejsan och välkomna till ett nytt avsnitt med Martinas djupdykningsficka. Dagens tema är ensamhet och isolering och med mig har jag Susanne Rolfner. Varmt välkommen Susanne. Tack så hemskt mycket. Berätta, vem är du? Oj, vilken jättesvår fråga. Mest av allt säger jag ju Susanne, men om man ska ta det där formella så brukar jag säga att jag är, kan man säga, från undersköterska till statsbyråkrat och sen allting däremellan. Och som sagt, det är nästan 40 år sedan jag började som undersköterska inom äldreomsorgen. Jag hade tänkt att bli byggnadsingenjör, men så halkade jag in på det här och har inte ångrat mig. Sen blev jag sjuksköterska och jag har jobbat inom både psykiatrin, äldreomsorgen och sedan har det varit såna här statsbyråkratsuppdrag som Socialstyrelsen och såna här uppdrag. Men så att säga, mitt hjärta brinner allra mest för det här med psykisk hälsa och ohälsa och äldre personer. Vilka nu det är, det kan man ställa sig frågan. Men ja, allt i allo kan man nog säga i det här området. Okej, vad spännande. Har du själv någon erfarenhet av psykisk ohälsa eller? Ja, det har jag. Ja. Jag har en, vad man kallar för bipolär 2, om man nu ska prata om sådana där ord. Ibland tänker jag att jag inte alltid riktigt vet precis vad det innebär, men det betyder att jag kan vara väldigt, väldigt nedstämd, har mycket ångest och sånt ibland och går upp. Ja, det är inte så väldigt mycket upp, men utan jag brukar säga att det kan vara lite överglad ibland. Och ja. Så då. Men livet har varit gott mot mig. Ja, vad bra. Och vi ska prata om ensamhet och isolering. Ja. Och det är någonting som du jobbar med i projekt eller hur? Ja, jag jobbar med det på väldigt många olika sätt. Och det har ju blivit väldigt aktuellt eftersom jag jobbar mycket med äldrefrågor. Så har ju de här frågorna kommit upp väldigt mycket då. Och 2018 så fick de tre stora pensionärsorganisationerna, de fick pengar att göra någonting med ofrivillig ensamhet. Och då hade jag glädjen att bli tillfrågad att skulle vi kunna göra någonting tillsammans och vad tänker du Susanne och så. Och då sa vi det att vi ska ta fram lite underlag, material för hur vi kan få pensionärsorganisationer och civilsamhället tillsammans att arbeta med just att motverka ofrivillig ensamhet. Och så fick jag uppdraget att liksom, när vi hade regionala konferenser och så skulle jag säga någonting om ensamhet. Och jag gillar det där med att grotta ner mig i saker och titta liksom lite mer närgånget. Och vad handlar det här egentligen om? Men vad är det för någonting vi pratar om när det handlar om ensamhet? Och så. Och då har jag pratat rätt mycket om tre viktiga saker om ensamhet. Och sen har det rullat på i den här frågan, för jag tycker att den är spännande och jag tycker den är intressant och så brukar jag chocka en del människor genom att säga att Sverige är ett av de länder där vi har lägst andel äldre personer som upplever ensamhet. Då brukar man bli väldigt förvånad och så brukar man ställa frågan, men varför jobbar du med de här frågorna då om vi har det så bra i Sverige? Eller hur? Ja, eller hur? Men jag tänker att det är nog en del som är ensamma ändå. Absolut, och det är ju det som är det viktiga, att det jag inte säger, det är ju det att det inte skulle finnas några som är ensamma. Men bara den här kunskapen om att veta att vi i Sverige har färre personer eller en lägre andel ofrivilligt ensamma gör ju att man måste fundera på varför det är så för att kunna göra mer av det. Vad är det som vi har som vi skulle kunna använda oss av? Och jag tror att en sån fråga är bland annat att vi är ett folkrörelseland. Att du och jag sitter så här tillsammans, att det finns verksamheter som Järnkoll och så, finns ju inte så många länder och bygger ju på att vi har en tradition av att göra saker tillsammans i civilsamhället. Och går man bara till pensionärsorganisationer, de tre stora, så är ju de nästan 800 000 medlemmar tillsammans. Och även om man inte är aktiv, och så är det ju nästan alltid, att det är, man har många fler medlemmar än vad man har aktiva, så är det ju ändå så att man har valt att gå in i en förening, en organisation. Man har velat göra någonting. Och jag tror att det här är en sån faktor bland annat som har betydelse. Då. Ja. Jag brukar ju vara busig och ställa frågor. Kanske jag får vara busig mot dig också. Ställa absolut. Frågor. Härligt. Vet du vilka länder det är som har en hög andel ofrivillig ensamhet om man jämför med Sverige? Men jag kan tänka mig USA kanske. Nej, det är faktiskt sådana länder som vi tror har låg, nämligen Spanien, Italien och Grekland. Jaha.
Ja, och då brukar man väl förvåna, för vi brukar tänka mycket på det här med generationsöverskridande boenden och du vet sådär, man sitter tillsammans och sånt. Och då tror jag att vi får en hint igen när vi börjar studera det noggrant, att vad är ensamhet egentligen? Ja, det har inte så mycket med hur många människor jag har runt omkring mig, utan vilka människor jag har omkring mig. Och anledningen till att man i Sverige har pratat så mycket om att vi skulle vara världens ensammaste folk och sådana här saker, det är att man har tittat hur många som bor själva, ensamhushåll. Men det är i regel inget tecken på att man upplever ofrivillig ensamhet, utan det talar om att vi har råd att göra det. Framförallt att kvinnor har råd att skilja sig. Att man inte är tvungen att bo tillsammans. Så i många av de här länderna, att man bor flera generationer beror ju på att man inte har råd att bo på annat sätt. Inte det är alltid att man vill göra det. Nej. Och jag brukar säga en annan retorisk fråga också, säga det. Hur många vill bo hemma hos sina föräldrar för resten av sitt liv med respektive och med barn? Ja, jag vet Ja. inte. Nog inte så många. Och jag brukar ställa frågan tvärtom, hur många av er vill ha era barn och barnbarn och respektive och bo kvar hemma? Och då brukar man säga så här, nja, någon skojar lite och säger, ja, om de betalar bra så kan jag väl tänka på det. Och jag tror att vi har svaret där. Och då brukar jag säga de här tre viktiga sakerna om ensamhet. Att den andra viktiga saken, förutom då att alla äldre inte är ensamma. Så den andra viktiga är det att ensamhet är, tror vi, med ganska stor säkerhet, existentiell ensamhet. Alltså upplevelsen att inte ha människor som jag kan dela viktiga saker med. Och den ensamheten kan ju till och med bli ännu större om jag har många människor runt omkring mig och så sitter jag där och jag har en livshistoria, jag har en erfarenhet, jag har en livssituation som skiljer sig från de andra och de andra vill inte riktigt lyssna på mig. Den upplevelsen är oftast alltså, mycket, mycket värre än att jag skulle vara själv och inte ha människor precis runt omkring mig, även om man är sociala varelser såklart. Men jag tänker just det här man verkligen upplever ensamhet. Jag vet inte, jag har i alla fall varit i sådana situationer man känner en oerhörd ensamhet mitt ibland alla. Jag vet inte, har du känt det Jo. någon gång? Jo, absolut, det har jag. Det har jag absolut gjort. Och jag tänker, alltså, jag har ju också jobbat som undersköterska i äldrevården. Och där tänker man ju lite att ja, men de som bor på boende, de är ju inte ensamma. Nej. Men när vi nu tänker på detta här du sa, så ja, men då kan de ju visst vara ensamma Ja, fast de har folk runt sig. Och precis. Och det som är så spännande där, det är att vi har forskare som har tittat på det och då kan vi konstatera att det är alltså fler personer på äldreboende som upplever ofrivillig ensamhet än de som bor utanför. ja. Och det är just den här existentiella ensamheten. Och jag har ju lite sådana här små, vad ska man säga, lite putslustiga frågor som det där med att, ja, saknade du någon i morse eller saknade du 8 främlingar vid ditt köksbord i morse? Nej, inte riktigt. Just det där med frukosten vill man ju gärna. Antingen har man med människor som man känner sig väldigt trygg med och känns behagligt att vara med, eller så vill man inte ha någon runt omkring sig på morgonkulan. Man tänker på hur det är på ett äldreboende, ja då flyttar du in med 8, 10 andra personer som du själv inte har valt. Precis. Och det kan vara människor som du tycker direkt illa om dessutom. Och du kommer inte undan därifrån. Och då kan man förstå, för personalen är faktiskt väldigt förtvivlad när man pratar med mig och säger, men Susanne, vi vill ju det bästa. Vad har vi misslyckats med? Skulle vi göra mer aktiviteter? Ja, hur ska vi hantera den här situationen? Och jag säger, jag tror inte att ni gör fel, utan vi måste försöka tänka på det utifrån en levnadssituation, en livssituation. Och då tror jag också att när man flyttar dit så tänker man att det där sårigheten inom mig, att den ska på något sätt läka ut när jag har flyttat in. Och att den här ofrivilliga ensamheten ska liksom, att den ska släckas genom, som du säger, att man har många människor omkring sig. Men så gör den ju inte det. För vi har ingenting gemensamt, vi har ingenting att prata med varandra om. Nej. Och då blir ju känslan också ännu större. Alltså det blir också en Ja. besvikelse. Ja, precis. Jaha. Vad har du kommit fram till mer? Ja, de här tre viktiga sakerna som jag brukar prata om då, det är just detta med att alla äldre inte ensamma, som man ju tror ibland, att vi behandlar alla människor som är över 65 år, det är 2 miljoner människor, som om det vore en enda gemensam grupp.
Och när vi vet det så måste vi ta reda på vem och vilka är det som upplever ofrivillig ensamhet, för ofrivillig ensamhet är farlig. Det vet vi. Det är ohälsosamt både för kroppen och själen att vara det. Det andra, att den är existentiell, det vill säga vikten av att vi hittar möjligheter att dela viktiga frågor med varandra. Jag tänker, för mig har det varit så de delar av mitt liv där jag har fått möjlighet att så här, möta hjärnkoll i många olika sammanhang, så tycker jag att det som finns där är ju den här, just den där gemenskapen som gör att jag blir mindre existentiellt ensamhet. Det är min erfarenhet. Jag kan verkligen känna att man går på djupet och pratar om viktiga saker på en gång och är beredd att lyssna. Jag tänker bara på dig som ställde den här frågan om jag hade erfarenhet av psykisk ohälsa, som ju kanske många andra människor duckar för, eller man duckar för att svara på den frågan. Ja. Men jag tycker att hjärnkoll går liksom på kärnan på en gång, så det tror jag är viktigt. Det tredje är att all ensamhet är inte ofrivillig. Nej. När vi har levt länge och där tiden troligtvis är kortare framför oss än bakom oss, så kommer vi in i ett utvecklingspsykologiskt steg som handlar om att lägga livet till rätta. Lite det där att börja fundera på, blev mitt liv som jag hade tänkt det? Hur var det egentligen? Vilka beslut fattade jag? Vad blev bra? Vad blev jättedåligt? Vad blev lite mitt emellan? Och att kunna landa i någon försoning, att det var så här mitt liv blev och det var gott nog. Ibland kallar man det här också för gerotranscendens. Det låter som lite flummigt nästan. Men vad det handlar om, jag brukar säga det, att det är som att hänga upp en skylt på dörren där det står så här: stör ej, jag tänker. Ja. Alla sådana här materiella saker och världsliga saker blir plötsligt så väldigt oviktiga. Mm. Jag har den här tiden, den tänker jag använda väl. Jag tänker inte slösa den på sånt som jag är ointresserad. För att nu är jag verkligen i liksom, mitt i livets viktigaste ögonblick och kärna. Och där behöver jag få tänka i lugn och ro. Mm. Så vem är då? Vilka är det som är ofrivilligt ensamma? Ja, dels kan man nog se att det faktiskt har med ålder att göra, men kanske inte äldregruppen i första hand som många tror, utan det är faktiskt som så att de yngre personer upplever i högre grad ofrivillig ensamhet än vad äldre personer gör. Och då blir det ju tydligt igen det här med att det kan handla om andra saker än om hur många vi är. Mm. Jag tror att sådana saker som det här med att inte känna att man kan dela något med andra. Om vi får återknyta till hjärnkoll igen, det här med stigma. Att känna att man inte tillhör, att människor kanske tittar på det på ett sätt som du känner att det inte motsvarar liksom, dig själv som människa. Alltså hur du blir betraktad av andra. Ekonomi pratar vi alldeles för lite om, tycker jag. Att väldigt mycket av aktiviteter, för att liksom, vi tycker att via aktiviteter så kan vi liksom dela någon form av gemenskap och så, det är dyrt. Mm, ja. Och för många som kanske är en pensionärsorganisation tycker att vi tar 20 kronor för kaffe och bulle och så, det är inte jättemycket. Ja, det är jättemycket pengar för den som har en låg pension. Det är jättemycket pengar för som inte har tillgång till det. Och det här brukar jag säga till äldreomsorgspersonalen, som är jätteduktiga på att säga men vi kan åka ut, vi kan gå på fik och sådana här saker. Och jag vet inte hur det är där du bor, men jag som bor i Stockholm kan ju bara säga det, att kaffe ute är svindyrt, även för mig som är yrkesarbetande. Ja, det är det här med riskerna också. Det är jättedyrt. Ja, och då kanske känna att man är den där enda som inte egentligen har råd att köpa kaffe. Och ännu mindre kanske en kaka eller en bulle till. Och vad gör man då? Jag tänker ju på barn som är i socioekonomiskt liksom utsatta situationer. De går ju inte till sin lärare och säger vi har inga pengar hemma, så att det, tyvärr kan inte jag åka med. Utan man säger men jag vill inte åka med. Nej, jag skiter i det. Mm. Jag struntar i det. Alltså, det är en av de här, kan man säga, väldigt stora tabun. Förutom när vi pratar om stigma och psykisk ohälsa, som vi pratar alldeles för lite om. Stigmat att inte ha pengar, att inte ha råd. Och att inte ha pengar, det syns på kläderna. Det syns i munnen, tänderna. Tänderna är jättedyra att laga och går regelbundet.
Så där skulle jag också vilja säga att när man ska göra saker för att motverka den ofrivilliga ensamheten, förutom att skapa utrymme för att prata om det som är väsentligt på det sätt som är viktigt och på rätt sätt för mig, det är att skapa mötesplatser som gör att jag inte behöver känna mig utsatt bara för att jag inte har pengar. Mm. Det tror jag är något som vi ska tänka lite mer på. Ja, ja. Och så naturligtvis annan tillgänglighet också. Kan jag liksom komma dit? Är det lätt att ta mig liksom in där, ut där? För den som har man neuropsykiatriska funktionsvariationer och så, utmaningar, så tänka på sådana saker som att är det lätt att hitta? Kan man komma in? Är det komplicerat? Är det väldigt mycket stök? Är det mycket ljud, ljus? Mm. Var kan jag sitta i rummet? Känner jag att det är möjlighet att kunna gå ut när jag tycker att det blir lite för jobbigt att vara där eller att det känns obekvämt på något sätt? En massa sådana här saker. Och som det ofta är i de här sammanhangen, att det som är bra för någon är bra för oss allihop. Ja, så är det ju. Mm. Jag har aldrig hittat så bra till lokaler som när jag var på NPF-forum, som brukar vara vart annat år. Det är otroligt tydligt och klart vart man ska gå någonstans, när man har paus, ja, när man ska göra någonting. Ja. Och när jag har varit moderator har jag alltid ett ordentligt fint program med ordentliga tider på. Det får jag aldrig annars, och då får man stå där och leta. Så det är perfekt ordnat. Ja, men vad bra. Ja. Det tycker jag. Mm. Det kanske är för att alla som jobbar på det här behöver det här själv. Ja, och då är det bra för alla. Vem mår bra av jättemycket stök, osäkerhet, ljud och ljus som flimrar? Sen kan människor ha mer eller mindre jobbigt med det. Det kan vara mer eller mindre påverkande i livet. Men vi mår bra av ett delaktigt samhälle. Förr eller senare kan vi ha svårt att gå. Se. Ja. Här delar vi det med ju äldre vi blir då naturligtvis. Mm. Att vi behöver det här. Jag själv börjar känna mig jättegammal, ska jag säga. När jag börjar registrera såna saker som när jag ska se på deckare på tv. Varför är det så mörkt? Det är ju natt. Hela programmet runt. Jag tycker inte att jag kan se ordentligt. Och varför är det så mycket bakgrundsmusik som gör att jag inte hör ordentligt? Ja, men sådana saker kan vara lite jobbiga, det kan jag hålla med. Precis. Och då tänker jag, men för vem egentligen? Och för varför? Liksom. Mm. Ja. Jag kan ju aldrig få lista ut i lugn och ro vem som är mördaren på egen hand om jag inte ser något och inte hör något heller. Då. Nej. Mm. Ja. Men så, det var ändå lite intressant att det var de yngre som var mest. Och jag tror att det handlar om den där känslan av att alltså vi pratar mycket när vi pratar om äldrefrågor, då pratar vi om tärande och närande. Och jag tror att de allra äldsta och de allra yngsta har väldigt mycket gemensamt, för att det är båda grupperna, är det vi på mitten som försöker styra upp saker och ting hela tiden och ganska ofta har åsikter om hur de vill ha det och hur det ska vara. Och båda grupperna tycker vi är både lite tärande och besvärliga och behöver fostras åt det ena och det andra hållet. Mm. Och så. Och jag tror att det skapar väldigt mycket frustration. Därför är mitt drömprojekt, det skulle vara att ha människor mellan 15 och 20 och mellan 90 och 100 tillsammans som skulle kunna göra saker för att stärka varandra. Alltså empowerment och så. Det tycker jag skulle vara ett fantastiskt projekt. Det hade varit häftigt, ja. Mm. Det kan jag hålla med om. Och inte då tänker jag sådär att unga ska lära gamla teknik och sånt, utan faktiskt det här djupa livssamtalet. Därför att jag tror att är jag 90 så kan jag säga till den personen som är mellan 15 och 20 att det här med ätstörningar, kanske har du ångest, kanske har du något annat som är utmanande för dig i livet. Jag har också haft det. Jag känner igen det. Och vet du, nu är jag 90. Ja, det har varit tufft i livet. Men jag är ett bevis på att det går att leva. Ja. Det går att leva ett gott liv. Och vi vet att vaccinerande för oss, faktiskt, både mot psykisk ohälsa och ensamhet, det är att göra något för någon annan. Mm. Så det här är ju två grupper som kan göra något för varandra. För att den unga människan spelar roll därför att den äldre personen kan känna att jag kan göra någonting för en yngre person som har något värde. Mm. Att vi kan dela det med varandra, och därför jag tycker det skulle vara så. Mm.
Ja, det hade ju varit, ja, det hade varit jättehäftigt att hålla med dig om. Så. Något för hjärnkoll kanske. Och ja, det hitta kanske på något. Det är. Ja, jättespännande. Ja. Men då, jag antar att också den här gruppen 90-100 år är också rätt ensamma. Ja, därför att där kan man se det då att ju längre upp du kommer i åren så förlorar du naturligtvis en hel del av ditt sociala nätverk. Även om, som jag pratade om, att det inte är antal personer som är det viktiga. Men även personer som har haft ett stort värde för mig. De som jag har haft ett djupare samtal med, en djupare samvaro med, försvinner ju också. Mm. Och då ökar ju den här risken. Och man brukar säga också definitionen på vad ensamhet är. Det är ju glappet mellan hur jag har det och hur jag skulle vilja ha det. Så jag tror att där skulle vi kunna göra väldigt mycket. Väldigt, väldigt mycket det här med att göra saker för varandra. Och det här med volontärskapet. Och att vi skulle behöva bli lite mer innovativa när det gäller volontärskap. Att ibland tror jag när man frågar människor, skulle du vilja hjälpa till eller någonting? Så ser man det som oöverstigligt, som alldeles för svårt. Det skulle innebära så mycket jobb och jag kanske inte orkar alltid och så. Men att kanske bli brevvän med en 15-åring som känner jag vill inte gå till skolan, jag vägrar. Mm. Kanske kan vara något för den som är 90 och kanske börjar bli väldigt trött, kanske har olika svårigheter att skriva ett brev till någon, brevväxla. Ja. Kanske kan vara tillräckligt. Ja, ja. Ja. Mm. Och ibland är det ju inte det så mycket som behövs. Nej. Det är ögonblicket. Mm. Men det här med att vara ofrivilligt. Alltså vissa vill ju vara ensamma. Eller, hur ska man tänka kring det? Jag tror, det brukar alltid vara en fara när man säger att man ska gå till sig själv och känna hur det är. Därför att varje människa är sin absoluta egen. Och det, vi kan aldrig förstå varandra helt och hållet fullt ut. Nej. Det kan vi inte göra. Men jag tror att människor ganska väl ändå signalerar om hur man vill ha det. Och precis som i våra sammanhang när vi jobbar både med hjärnkoll och vi kanske jobbar också då med självmordspreventivt arbete. Våga fråga. Mm. Hur vill du ha det? Ja. Saknar du någonting? Är det okej? Okay? Jag har lite så här. Ja. Det är ju min egen liksom. I mitt eget huvud. Mm. Jag är en ganska social människa. Mm. Så jag har lite svårt när människor säger att de vill vara själv. Jag har lite svårt att... Jag vet inte. Acceptera. Ja, men absolut acceptera. Ja, men det är klart. Men jag har lite svårt att förstå det. Uh-huh. Och så blir jag lite rädd att de kanske bara säger så för att de inte har någonting annat. Mm. Jag har ju en dotter som är hemmasittare. Ja. Och som är, ja, alltså hon har ju liksom, hon har några vänner på nätet som hon pratar med och så här. Mm. Men jag tror att jag lider nog mer av det än vad hon gör. Mm. Och så är det den andra delen av livet också, skulle jag vilja säga, att när vi pratar om det här med hur det kan vara på ett äldreboende och det här förväntningen att vi ska hålla igång väldigt mycket aktiviteter. Och jag har ju själv varit anhörigvårdare till båda mina föräldrar och vet ju hur frustrerad jag var över min som jag brukar kalla för min italienska mamma. Hon var oerhört social och hon var liksom färgstark på alla vis. Och sen så blev hon ju som sagt mer påverkad av sin sjukdom. Hon var ju kognitivt frisk och hade ingen demenssjukdom och så. Men kroppen helt enkelt som tog slut. Och hon var relativt ung med våra måttmätt. Hon var bara 70. Ja. Men som sagt, för ett dåligt hjärta om allt vad det innebär. Och när jag såg att hon tyckte liksom att sitta i soffan, lägga upp benen och sen kika på tv, att det var tillräckligt. Alltså jag var väldigt frustrerad. Ja. Tyckte liksom att nej, men såklart du ska följa med på promenad och gå inte personalen ut mer och gör ni ingenting. Du vet, jag kunde nog vara en ganska jobbig anhörig. Tills jag liksom på något sätt fick bara tänka till, men vänta nu, nu handlar det om mig. Mm, och min mamma egentligen. Och så förstod jag på något sätt att
att sitta i soffan, kolla på tv och att jag kom till henne och inte tvärtom. Alltså världen hade blivit tillräckligt stor för henne. Mm. Det var good enough. Alltså det var en aktivitet för henne att gå till fotvården var tillräckligt ansträngande. Mm. Vilket ju inte faktiskt hade varit tidigare. Och då var hon naturligtvis mer social, mer rörlig. Ja. Men jag tror att man får försöka ställa frågan och prata om det. Och kanske ibland till och med säga att man är orolig för det. Och säger att så här tänker jag, så här känner jag det. Men jag kan inte veta hur du tänker och känner. Men förklara för mig. Och så så viktigt att våga prata om det. Eller hur? Och också kan själv berätta om att man, just att man är orolig. Vad det beror på då. Det är lite att blotta sig själv också. Ja, men det är det ju. Mm. Men det är väldigt lätt att man liksom tar till sina egna referensramar. Eller hur? Alltså det, just det här med ensamhet är jag jätteduktig på att göra det. Att jag liksom gärna ser vad jag själv. Och då kanske inte alla riktigt tycker likadant. Och jag hörde Liria Ortiz som är psykolog vid tillfälle. Vi hade ett sånt här samtal, panelsamtal om ensamhet. Och hon sa något jätteklokt. Och hon sa så här att ibland kanske vi till och med skapar ensamhet genom att vi... Hon hade något exempel om man säger exempel att nej, jag kommer att fira jul själv. Så reagerar, det gör jag också, reagerar runt omkring. Åh nej, men stackars dig. Och du vet sådär. Och så kanske man själv aldrig ens har tänkt på att det är synd om en. Utan man tänker så här, åh gud vad roligt. Nu får jag äta hela alla din pralinasken själv. Och jag får titta på precis alla tv-program. Ja. Ingen som stör och tar fjärrkontrollen. Och så plötsligt börjar man kanske känna att det är fel på en. Att man är, så att vi nästan skapar någonting. Så det är en balansgång tycker jag. Och det blir det ju lite, alltså det blir ju lite så när andra säger såna här saker. Mm. Som, och det tycker ju liksom min dotter när jag kommer och säger att ja, men du är så ensam liksom. Och hon bara, men jag är inte ensam. Nej. Men sen så har jag ju då har jag ju väckt någonting. Ja. Och då känner hon ju att hon är fel. Mm. Som egentligen inte hon gjorde från jag liksom sa det här. Mm, mm. Ja. Och det där är ju att vara människa, eller hur? Och det är det som är så fantastiskt, att vi är såna. Det finns ju, det är det som gör att det finns så många goda skäl för att prata med varandra. Mm. När vi tänker lite krokigt så där. Ja. Men oj, tänker jag. Jag tänker verkligen tillbaka på min stackars mamma som jag försökte få fart på alla möjliga sätt och vis. Ja. Bara för att hon hade varit det. Och jag tror ibland så gjorde hon ju massa saker för min skull. Ja, bara för att du skulle bli nöjd. Ja, hon var ju min mamma. Så klart man vill göra sin unge nöjd, eller hur? Ja, men det är hur? Ja, men så är det. Men vad kan man göra för att hjälpa de här som är ofrivilligt ensamma och som inte vill vara det? Mm. Jag tror på samtalet och jag tror på kaffe. Mm. Många tänker kanske att vi måste ha något mer liksom lösningsfokuserat och det måste vara något mer avancerat. Men jag tror att det sätter sig ner över en kopp kaffe och så börjar man där. Mm. Och kan man matcha varandra, volontärskap igen är jättebra. Mm. Att engagera sig, att hitta en bra kompis helt enkelt. Och pratar vi då om äldreomsorg där jag har varit mycket i, så brukar jag säga att vi som personal ska naturligtvis göra allt som bara står i vår makt att göra det och finnas till där. Men det är ju faktiskt någonting annat att prata med någon människa som vill prata med mig än någon som är anställd för att göra det. Ja, absolut. Oavsett hur fin kontakten är när. Och för att ta ett exempel från min mamma igen då, och jag tyckte det var jättefiffigt. Det var också pensionärsorganisationerna som fanns runt i boendet hon var på. Och då var det män som kände sig, men vi kanske borde engagera oss. Och så hade de tänkt ut att ja, men det är ofta som så att när vi hjälper personer ut som på äldreboende så har de rullstol. Och det brukar vara lite tungt att köra dem. Så tyckte de så här, men då har vi en uppgift. Liksom. Vi kanske är lite fysiskt starkare och sådär. Mm. Och jag vet att min mamma tyckte det var jättekul. För henne var det som dejter. Ja. Såklart. Alltså, men när jag går med personal och så, men det där var ju mycket roligare. Ja, men klart.
hon lärde känna någon, de pratade lite mer och jag tyckte det var jättekul. Och sen sa jag, men sen behöver du inte berätta mer för mig, mamma. Jag vill inte veta. Precis. Men det är väl såklart, alltså, vissa saker ska man faktiskt inte prata med sina barn om. Nej. Och vissa saker ska man inte prata med sina föräldrar om. Nej, eller hur? Så är det. Man måste få ett vuxenutbyte och där tror jag att man ska kunna göra väldigt, väldigt mycket mer. Mm. Och sen tror jag också att om man nu ändå gör eller har aktiviteter, gör någonting, att man tänker hela processen fram när man erbjuder någonting. Mm. Kan jag faktiskt bli hämtad? Alltså jag har inte pengar till bussbiljetten. Alltså man måste tänka lite före. Och de sakerna tror jag ingen säger frivilligt, rakt upp och ner. Jag har inte råd, någon måste hämta mig. Eller kostar det någonting, jag kommer dit. Att vi tänker efter före så man inte behöver göra bort sig. Mm. Ibland sådana här praktiska saker som, finns det en bra toalett? Mm. Har jag svårt att hålla mig? Alltså vi kvinnor, 3/4 av oss kvinnor när vi börjar bli, alltså man behöver inte bli jättegammal, så är det svårt att hinna, man har lite mera bråttom. Mm. Jag brukar säga så här att jag brukar kissa i förskott för säkerhets skull. Alltså man vill inte gärna sitta på tåg hur länge som helst utan tillgång till toa. Och så där, att det, alla möjliga sådana här praktiska saker som man kan tänka. Kan jag gå iväg när jag vill utan att det verkar störande, att avvikande på något sätt? Och så där. Sen är det spännande som du säger det där, att hur man är som person. Jag tror också att jag är en, som du verkar, ganska pratglad, eller ganska mycket pratglad, ja, och social person. Men så där riktigt privat, så jag är ganska introvert. Mm. Och jag brukar säga det att när jag slutar att vara yrkesverksam så här, hoppas jag att det finns några sociala träffpunkter med sköna fåtöljer. Det är en sån här riktigt gammal skön fåtölj och med fotpall. Och gott fika, bra tidningar och en sån där härlig golvlampa. Då vill jag gärna sitta där och så vill jag titta på alla er när ni gör saker. Men jag vill inte säkert göra det. Nej. Att det är också en aktivitet. Att det är också ett sätt att ha gemenskap. Jag känner det, för jag gör så ibland när jag har mycket jobb. Att jag kan sätta mig på ett fik och bara känna, faktiskt känna gemenskap. Jag sitter där och så lyssnar jag lite och tittar lite vad folk har för sig. Och så grunnar jag lite. Ja, vem är det då? Ja, oj, vad det där verkar rart. Oj, nej, och vad de vargar. Vad det kunde vara för någonting. Men, ja. Ja, men det är rätt mysigt att göra det. Mm. Och då hoppas jag att det finns ett utrymme för det. Och att de kommer att märka det. Om jag inte kan säga det själv. Att nu sitter hon där och njuter. Mm. Det är kanske det. Man behöver skapa fler sådana ställen. Mm, mm. Och sen som alltid, våga fråga. Mm. Jag har aldrig varit med om någon skulle ta illa upp att man frågar. Nej. Mm. Har du det som du önskar att du vill ha det? Vill du att vi ska göra si eller så? Eller, ja. Mm. Och sen att vi kan dela på att ge varandra en betydelse också. Det är inte bara så att det är jag som ska hjälpa dig, utan när jag gör det så hjälper du också mig. Mm. Att jag blir också värdefull. Ja. Mm. Och det är ju jättefint. Mm. Ja. Det slog mig nu att du kanske ska fråga din dotter om hon vill bli brevvän till någon. Ja, men det kanske jag ska göra. Ja. Ja, för hon är ju väldigt, alltså hon gillar ju att skriva, så det hade hon kanske velat. Ja. Fråga någon som inte längre riktigt orkade att komma ut, eller kanske själv har haft samma typer av utmaningar i livet, att, men som kanske är 90 nu, att skriva till varann och byta tankar. Jag vet inte. Ja. Vad har ni mer kommit fram till med det du har jobbat kring ensamhet? Mer just de här sakerna, tror jag. Att skapa det här engagemanget. Volontärskapet är liksom A och O. Öppenheten, volontärskapet. Men också naturligtvis en beredskap och en kunskap för att när vi faktiskt anar och tror att det kan handla om en depression, då är det ju någonting annat. Och depressionen är ju sån att man faktiskt drar sig tillbaka. Mm. Och isolerar sig. Och då är det ju definitivt ingenting som är frivilligt, utan då är det ju att man är i ett så smärtsamt tillstånd att man orkar inte eller upplever sig själv så pass värdelös så att man inte ska
träffa andra. Man har ju en upplevelse av att jag räddar och skyddar andra människor från mig själv. För att jag är så hemsk och bara gör andra, är bara bedrövlig och bara orsakar elände för andra människor. Och det gäller ju att man är vaksam för det. Och det tror jag är en sån här sak som vi kan bidra kanske med både utbildning och stöd just till de som är volontärer. Att liksom, ja, lite grann få kunna slå larm. Att liksom lite ana att nu är det någonting som är lite mer här än vad det är. Liksom, ja. Även om ensamhet är allvarligt i sig. Då, men att det finns lite fler dimensioner. Och där är kanske depressionen man måste komma åt först och främst. Då. Mm. Och det andra också naturligtvis åt andra hållet. Att en djup ofrivillig ensamhet kan ju i sin tur också leda till depression. Att inte känna sig delaktig. Vara i gemenskap med andra. Så det har vi nog också med. Mm. Och sen det här med att så mycket av det vi gör är gruppverksamheter och hur stor risken kan vara då att vi på något sätt tilltalar majoritetssamhället som ingen av oss egentligen tillhör. Men det kan ju som vara språkliga frågor, det kan vara HBTQI-frågor, det vill säga nej, här har vi varannan man, varannan kvinna vid middagsbordet därför man kommer i par som man och kvinna och så kommer man, nej, men vi är två män och alla ser konstiga ut i ansiktet och vet inte var vi ska placera dem. Såna här saker som vi kan undvika. Så det har vi också pratat väldigt, väldigt mycket om när vi har jobbat med de här frågorna. Då. Mm. Om hur vi ser på varandra. Ja. Jag pratade med en som jag också, du vet säkert om det, Marie Milling. Vi pratade om äldre och män. Mm. Och att männen inte kände igen sig det här att, liksom, att de var välkomna till de här levnadsgrupperna och sånt. Mm, precis. Och liksom, ja, men de kände inte igen sig i det. Så då trodde de inte att det liksom gällde för dem. Nej. Och det är ju den generationens män, tänker jag. Alltså vi kvinnor är ju jätteduktiga på att ta plats. Vi är duktiga på att göra saker och ting i grupp. Medan äldre generationers män, fast det har ju förändrats ganska mycket nu, inte är vana vid det. Och så sitter vi och är jättemånga kvinnor. Och jag tänker bara även på äldreboenden och sånt, så är det ju liksom 70% kvinnor minst som bor där. Det är nästan 80-90% kvinnor som jobbar där. Anhöriga som kommer är säkert 80-90% som är kvinnor. Ja. Och som vi sa, det här med att få dela gemensamma erfarenheter med varandra. Så även hur bra relation man än har, så vill man ju ibland få prata med dem som man på något sätt har gemensamma erfarenheter. Ja. Och där tänker jag också, där är ju, alltså kvinnor är väl mycket, men när vi pratar med våra väninnor och sånt. Mm. Men kanske inte gör det på samma sätt. Nej, man gör det, men man gör det inte på samma sätt. Och man kanske använder andra ord, andra uttryck och så ser vi inte det. Lite grann som vi har ju pratat väldigt mycket om när man provar behandlingar, tittar på symptom och hur vi bara har haft männen kanske som mall och så missar vi kvinnorna. Och jag tror att när det handlar om de här frågorna, där har vi gjort tvärtom. Vi har haft kvinnorna som mall. Ja. Vi har haft kvinnorna som referenser till vad vi menar att tala om depression eller tala om känslor. Och då har vi tyckt att männen inte gör det. Nej, men det är ju för att vi har haft oss själva och våra ord som referensramar. Som vi inte liksom märker. Nej. Det blir ett språk vi inte känner igen. Jag tror också det här med att kvinnor då har mer kanske engagerade socialt eller så, har ju också väldigt mycket med om man har barn eller inte. Och att det fortfarande har funnits väldigt tydligt liksom att kvinnorna har mer relationer med sina barn, därför man har haft det, man har varit mamma eller föräldraledig och så. Så det är också någonting jag skulle vilja uppmuntra alla män och killar som har barn eller kommer att skaffa barn, att vara med era barn. Mm. Det är väldigt hälsosamt, för du kommer behålla den kontaktytan längre upp som blir naturlig. För jag tycker själv att jag var pappas flicka. Jag är född 63 då. Och min pappa var lite åren kommen när jag kom till familjen. Han var ganska ung när han fick min bror. Då. Så han brukade säga det, att det var först när han var i 40-årsåldern han förstod varför det var bra att ha barn. Då hade han liksom tid och liksom, kanske såg lite andra världen.
Men trots att vi var så liksom tajta, hade mycket tid med mig under min uppväxt, så när de blev äldre, både mamma och pappa, och jag ringde hem, vilket jag gjorde ofta, och pappa svarade, så är det jätteroligt tyckte jag, så frågade jag hur han mådde och så. Men ganska snabbt så sa jag, har du mamma hemma? Ja. Och mamma och jag kunde ju prata om absolut ingenting hur länge som helst. Du vet, bara sådär som man sitter förbi varandra i soffan, men fast ja. Vi var sin ände på telefonen då. Och jag tror att de männen som nu åldras har den relationen faktiskt med sina barn. För man har varit föräldraledig, man är mer aktiv med, man gör saker och ting tillsammans. Jag ser, har ju sett det då på min betydligt äldre bror då, som ju har varit en väldigt aktiv morfar. Mm. Är med på utvecklingssamtalen på dagis, för han säger att jag är mycket mer med mitt barnbarn än hans föräldrar, för att han är alltid hos mig när han är sjuk, och så slipper de ta ut föräldrar, liksom ja. Babba och sådana här saker. Då. Så, mm. och, ja, då tänker jag att då är han ju också i ett socialt sammanhang på ett helt annat sätt än andra män, och också hur man kommunicerar. Sådär. Och också därför han känner att han är viktig, att han är viktig för någon och gör ett viktigt jobb. Ja, och liksom det där med viktig på riktigt. Ja. Det här gör jag och det har en betydelse för någon. Mm. Han var väldigt stolt, ska jag säga, när han berättade på förskolan då att Noah, som han heter, stup i kvarten, sa, och min morfar sa, och min morfar brukar göra, och jag och morfar. Ja. Han var liksom bara, wow, så där liksom, han var liksom centrala figuren då. Mm. Ja, men vad härligt. Idag är det min morfar som hämtar mig. Och det är väl vilken god känsla. Ja. Att man kan få ha det. Mm. Så. Och där tror jag att dagens pappor kommer ju nog till få. Det här kommer att komma för dem. För det är ju mycket mer att pappor tar föräldraledet nu också. Mm. Än vad det har varit tidigare. Och också engagerar sig sen när man blir senior. För det tror jag också många kvinnor har gjort naturligtvis. När barn kommer och då är man, liksom, man finns till. Och man hjälper till med olika saker. Men just att det är nog något jag iakttagit apropå de där stunderna på fik ibland när jag tittar på folk. Det har inte varit så mycket nu under coronatiden, men annars när jag gör det. Så ser jag ju fler seniora män med små barn själva. Inte det att man är liksom en del i ett par så att det finns en kvinna med där, utan som jag märker. Liksom, men när man gör saker. Ja. Och då är det ju igen detta, det är inte bara en sån här pysselsättning, utan det är någonting som har betydelse. För att jag tänker ju också att det blir ju det jag säger då på Noah då, som ju har faktiskt hunnit att bli 18 år nu då. Och naturligtvis har ju mycket närmare till att ta kontakt med sin morfar nu också då, eftersom man har redan startat ett liv gemensamt och i gemenskap väldigt tidigt. Ja. Då blir det ju inte bara mormor som kanske har varit den enda kontaktytan, utan morfar också. Och då blir det lite det att man, ja, då har man ett band och så går det åt andra hållet sen då. Mm. Och det får Noah hjälpa morfar istället. Mm. Ja. Jaha. Har du några andra tankar kring ensamhet och så här? Nej, inte mer just det där, tror jag att det är viktigt att fundera över just vad ensamhet är och hur vi kan bidra till att den inte uppstår beroende på hur vi agerar och förhåller oss. Men att först och främst vara människa, och att ibland det där, om vi ibland har prestationsångest, inte minst när vi ska göra saker och vi arbetar med jätteviktiga frågor om människors smärta. Att inte bli ängsliga heller för när vi inte alltid gör det så jättebra, utan att just det till och med kan bli en jättefin ingång till ett viktigt samtal och en gemenskap, om vi vågar erkänna och säga, nej, nu blev det kanske lite fel. Eller nu sa jag ju någonting som jag inte känner att det var så väl genomtänkt. Det brukar vara en sån bra öppning, och det är verkligen en hälsning jag vill ha till alla som arbetar som volontärer eller jobbar i vård och omsorg. Att när det blir fel och du känner att du har gjort någonting som inte blev så bra, säg det till den som kanske drabbades av det, råkade ut för det. Och du kommer märka att du kommer få en otroligt fin gemenskap i detta. För vi utjämnar maktskillnader också. Så. Ja, och du genast när du gör det så blir du lite mer mänsklig också. Ja. Ja, men det var jätteintressant.
Så har du något, jag vet inte, har du något mer? Jag kan inte komma på några mer frågor. Nej, inget mer än att jag tycker att det är så jätteroligt att du ville prata med mig. Ja. Och jag fick liksom berätta om det som jag har i hjärtat just nu. Mm. Det ger lite gemenskap sådär och för mig. Ja. Det har varit trevligt att få. Jag känner mig lite mindre ensam här i ganska mörk, ruggig Stockholms förort just nu. Mm. Ja, men det är ganska mörkt och ruggigt här också i Skåne, kan jag säga. Det är väldigt så. Mm. Men du, jag tyckte att detta var jätteintressant. Roligt. Och jag tackar så jättemycket. Mm. Tack själv. Och till alla er som lyssnar så säger jag tack så mycket. Och tänk på att det inte behöver vara så mycket. Lite medmänsklighet. Ta hand om er och var rädda om er. Mm.